Nu är det bara 2 veckor kvar till Europaparlamentsvalet och hela EU-valsdebatten har bara handlat om Europapolitiska sakfrågor. Och vem annars att ta med som expert på det här än riksegna vänsteralibi Marcus Allard. Varmt välkommen till Riks, Marcus. Ja, tack. Alltid. En dag, Jakob, ska du få betala för att du säger att jag är ett vänsteralibi. Men hela EU-valsdebatten har väl bara handlat om det så kallade trolldrevet. Ja, Ja. det är det. Men vilket ju är förståeligt, för nu kommer jag ju här med min trötta tagning igen. Men det är ju inte så mycket av en debatt egentligen, för att det är ju inget parti som är emot EU längre, utan det är ju alla är ju för. Sen så har de väl kanske lite olika åsikter i olika frågor och så där. Ja, absolut. Men i den avgörande frågan så är det fortfarande konsensus. Ja, om man går ifrån det då, vi kan ju återkomma till det där inom kort, men du var ju inne på en intressant grej där i att hela den här EU-valsdebatten har ju handlat om att Emil Hellerud på TV4 Kalla fakta gått ut och avslöjat med att han inte förstår humor. Och det har ju då hela den mediala kåren sen hoppat på, och nu har det egentligen varit i snart 4 veckor, va? En debatt om SDs påstådda trollfabriker. Och i riksdagen till exempel var det ju statsministerns frågestund nu. Det handlade ju bara om troll, tomtar och troll i princip. Det var en EU-valdebatt mellan partiledarna i riksdagen också under föregående vecka. Det handlade i princip, jag för det var 19 av 22 minuter talartid för oppositionspartierna handlade om troll. Så att man kan ju säga att det har verkligen gått troll på den här EU-valdebatten. Är du förvånad över det? Det smärtar ju att säga ja, jag är faktiskt förvånad över att vi ligger på den nivån och att det är så många som kan luras så som de har lurats, liksom. Det är ju välkommet för att, jag vet inte, hur hade EU-valrörelsen annars sett ut? Ja, då kanske de hade diskuterat vilka för... Så är det så mycket jäkla sakpolitik i en EU-valsdebatt Nej, annars? Nej. det är ju så här, borgerliga politiker kommer säga så här, EU ska bli smartare, det ska bli ett lagom EU, ett smartare EU som inte gör att du måste ha så här äcklig liten kork som inte går att ta på din dricksflaska, eller förbjuder majbrasor och sånt där. Och sen kommer de ner till Bryssel, de får de här stora förmånerna, du vet, enorma summor pengar, och så kommer de ändå rösta för den här skiten. Och sen vet de att ingen svensk media följer aktivt vad fan de håller på med i EU. Och 5 år senare, om de lyckas hålla sig kvar på topppositionen till valsedeln, så säger de, ja, vi har verkat för ett smartare och mindre EU. Och så har det typ kommit så här 7000 nya EU-lagar som bara säger att, ja, vi ska bara sabba ditt liv. Jag hatar EU. Alltså jag genuint hatar EU. Men ja, gällande trolldrevet i alla fall, det är ju så bekvämt att de har det här trolldrevet. Jag vet inte om det här jävla fläktljudet kommer med nu, men Det är ingen skitsamma. fara, Marcus. Men jag blir så här asdistraherad av det här. Vad är det som händer? Det är bara låt. Men det är så bekvämt för de här aktörerna att de har den här grejen, för då slipper de ju prata sakpolitik. Och jag tycker det är så fascinerande, alltså det man kan se i det här drevet, hur det börjar med så här riktigt så här koka soppa på en spik hos TV4 Kalla fakta. Det är ganska lätt att bara dissekera de påståenden de gör, om man tar sig tid och gör det. Och jag tycker det är värt att göra det, för man kan slå dem riktigt hårt på näsan. Problem nummer två är ju så här att du har ett visst antal anhängare här som jag tjatade lite om i mitt förra huvudavsnitt på Riksdebatt. Det är ju någon form av skrock eller så här folktro. Folk som tror på troll, alltså historiskt sett, du kommer inte kunna så här bevisa för dem att troll inte existerar. Folk som tror på häxor kommer ju inte heller bli bevisade att häxor inte existerar. Och det är något liknande med den här mytiska idén om den här så kallade Sverigedemokratiska trollfabriken som man hela tiden är. Man kommer ju inte åt dem. Men man kommer ju åt väldigt många andra om man slår hål på de här myterna. Men det som också är så fascinerande är ju hur debatten nu börjar ta nya nivåer. Så det börjar hos Kalla fakta. Och sen går det vidare till typ så här aktörer som kanske är lite medvetna om att så här, ja, men det kanske inte är helt legit case att koka en soppa på en spik på typ sossarna. De fattar ju så här att det här är ju ren bullshit.
Men de investerar ju stenhårt i att så här, skicka det här budskapet vidare. Kanske andra aktörer inom den mediala sfären. Men sen liksom andra eller tredje eller fjärde vågen, där börjar det här få eget liv någonstans. Och det blir en så här bara, det här är någonting vi alla vet. Du vet att det är nästan så man pratar om det. Och det är det som är faran med den här typen av propaganda. Att det spelar ingen roll, det är ju det här välkända, det spelar ingen roll att det inte är sant, det är för jävligt ändå. För att de slår an till någonting som man redan vet. För en sak som har dykt upp i den här debatten som jag märker av om man till exempel följer många sådana här vänsterliberala journalister på X är ju att många av de här känner ju så här, jaha, det här är förklaringen varför folk går in och skriver kritiskt till mig. Det kan ju vara till exempel att någon S-politiker eller någon vänsterliberal debattör kommer med någon förslag typ så här, ja, vi ska bara försämra ditt liv extremt kraftigt och du kan dra åt helsike. Är typ sammanfattning av förslaget de kommer med. Och sen kommer det vara 50 personer som går in och skriver bara, är du dum i huvudet? Sen om det är lämpligt att skriva så eller inte, det låter jag förbli osagt. Men då blir det bara, ja men det kan ju inte vara att vanligt folk tycker att jag är dum i huvudet. Det här måste ju vara någonting mörkt. Det är ju Satan själv, Putin eller Jimmy Åkesson eller kanske Sauron som är inne och styr de här onda krafterna. För jag är ju godheten, jag är ju ljuset och allting sånt. Men är inte det här ganska symboliskt för det här enorma gapet mellan vanligt folk och det här politiska tyckarklägget eller vad man ska kalla det för? Jo, det är ju, visst är det så. Och det är så här de har velat förklara allting hela tiden. Att så här, materiell politik spelar ingen roll. Att det blir brutala konsekvenser för folkförtalet till följd av den politiken man för, det spelar ingen roll, utan kritiken som kommer emot den, det måste vara orkestrerad, för det kan inte finnas en politisk opposition, det kan inte finnas en avvikande åsikt så. Och då kommer det ju här väldigt som hand i handsken, och det roliga nu blir väl så här att ja, nu avslöjade man inte att den här mytiska trollfabriken, så här ondskefulla trollens Eldorado, att det låg innanför väggarna i Bromma, men ändå så fortsätter folk vara arga. Och det måste betyda att då ligger ju trollfabriken någon annanstans. Var är den egentligen? Så då kommer vi få en infiltration. Jag vet inte, vad är nästa? Det är Örebropartiet. Så de kommer gå in och titta. Är ja, trollfabriken här? Alltså, är det lejda på akkord? Eller vad är det igen? och det är ju som häxprocessen. Vi pratade ju om det innan. Nu tog jag din tagning här. Det är så jag jobbar här. Men det är så här. Första kvinnan som är häxa, hon flyter inte liksom. Man ska testa så här. Häxor de flyter ju på vatten typ. Och så slänger man dem i vatten och så sjunker hon. Okej, hon var ingen häxa, fuck it. Och så tar man nästa. För att häxan måste ju vara där någonstans. Så det är bara att jobba sig igenom. Det är liknande typ av logik här. Men någonting som också är så fascinerande i deras sätt att driva, om man jämför hur, för jag var ju ändå aktiv i vänstern för, det är länge sedan nu, men det är det jag upplever från SD och ännu mer från högern. Men det är att så här, när motståndarna ligger på backen, då slutar man slå. Vänstern slutar inte slå. Och primärt sossarna slutar aldrig slå. Så att den här, trots att det är bevisat att det inte var som de ville göra gällande att det var. Att det var den här mytospännande trollfabriken. Så kommer de ändå fortsätta hävda det här. De kommer inte släppa det här. De kommer fortsätta driva det här. Och om man då släpper garden där, då kommer ju de sakta men säkert vinna en ansenlig del av befolkningen som tror på det här som en allmängiltig sanning. Och det är där som jag tror att ska du bekämpa socialdemokratin, du måste fortsätta slå. Alltså du måste fortsätta harva den här skiten, och det är det som är så jobbigt med att bråka med sossarna, för att det är samma sak lokalt. Alltså du måste hela tiden springa 10 gånger, alltså du måste springa runt dem 10 varv på något sätt för att klara, det är som att de måste springa kortare varv, du måste hela tiden springa längre för att du måste hela tiden förklara varför de ljuger. Men det finns ett värde i att faktiskt ta det extra varvet, tror jag. För att när man bara släpper det och bara, ah, men nice, nu behöver man inte gå igenom det här mer genomgående, då lämnar man faktiskt walkover på vissa områden. Så här,
jag fattar ju att det skulle bli väldigt tråkigt på Riks till exempel om vi i 5 veckors tid skulle bara göra program om det här. Men jag skulle behöva en egen liten autistkanal där jag bara så här kan sitta och verkligen så här på punkt efter punkt efter punkt. För att det är så, det finns ett värde i att verkligen dissekera deras lungor. För att det säger så mycket om dem. Sen så har ju de hela tiden, sossarna har ju ett enormt övertag i att det är deras narrativ som bara rapas upp så här. Det är någon press som rapar upp liksom samma talepunkter, eller det är någon så här politisk kommentator som rapar upp samma talepunkter, om att det är så här, Sverigedemokraterna har förstört tilliten i svensk politik. Det är inte Emil Hellerud och Kalla fakta och hela journalistkåren och hela de etablerade partierna som bara så här unisont slutit upp bakom en uppenbar lugn. Det är inte de som förstör tilliten samtidigt som de låter fäder skjutas till döds framför ögonen på sina söner. Och inte göra ett piss åt saken. De har inte förstört någon tillit, utan det är Sverigedemokraterna och den här farliga trollfabriken. Alltså det här är mäktiga krafter. Det är mäktiga mekanismer det här. Och man får fan inte underskatta det där. Det finns ett jäkla värde i att fortsätta harva, att fortsätta vara envis, att fortsätta vara trägen alltså. Du kom ju med en hel del grejer här. Jag snappade upp mycket som jag tycker är intressant. Och jag tänkte egentligen bara säga några av de grejer jag tycker är intressant om man ser den här härvan och reaktionen. Det första som jag tycker var oerhört spännande var ju Jimmy Åkessons reaktion med så här: vet du vad, jag har inte gjort fel. Jag ber inte om ursäkt för absolut ingenting. Ebba Busch stod ju på någon presskonferens i riksdagen och sa, ST måste städa, jag kan hjälpa dem att städa eller något sånt där. Då tänker man så här, men herregud, du har ju typ 2% opinionen liksom. Det är så här. Klarar ni ens EU-valspärren någonstans, då kanske man inte ska snacka om att städa upp hos andra. Man borde faktiskt lösa sina egna problem först. Ja, och så kanske man ska hålla käften om man har politiker som håller på att sponsra IS-dagis typ i kvarten. Men vad vet jag? Det är, ja, fortsätt. Ja. Och det tycker jag var väldigt intressant i Jimmy Åkesson då i alla fall sa, att vi backar inte. Och man har ju, om man har förstått, läser man mellan raderna i de här, eftersom media gick ju bananas då när Åkesson var tydlig, för att det vanliga enklaste hade varit så här: ja, vi sparkar någon av de här 20-åriga killarna och 2 omplaceras och sen är det klart liksom. Då har media fått sin skalp. Men det Åkesson visar på här var bara, nej, jag backar inte upp. Vi kommer inte be om ursäkt. Och det triggar ju en form av masspsykos i media. Mm. Att så här, vi måste få en skalp. Och jag såg, man hängde ut en av de här unga killarna. Tidningen Expressen har för mig var kör en hel sida. Nu var han ju förvisso, om jag minns rätt, var han ersättare i ett kommunalt uppdrag eller någonting. Ja. Så att han är ju per definition en offentlig person. Men det var så en hel sida. Bam! Här är killen bakom det här. Jag vet inte om det var han som drev det här ökända STV-kontot som har någon anime-dansande tjej eller något sånt där. Men då känner man så här, vad fan är grejen? Mm. Varför ska ni hänga ut den här unga killen för det här ändamålet? På vilket sätt blir Sverige bättre här då? Och där så här, både du och jag vet ju vem, det är ju Linus. Så här, han är, det är vanlig 20-åring liksom, som de här personerna har satt sån jävla tyngdpunkt på. Och där finns det ett värde att visa, vem är den här killen? För att det, återigen så här, du kan inte, de bygger upp en bild av så här, det här är så här, det är ett mysko mörker man typ. Men det är bara en ung grabb som har suttit och typ mimat och gjort lite skämtvideos, han och någon till. Och det är det som jag blir så frustrerad över, för att så här, ja, SD kom, det ligger vägg i vägg med Rick, så det är klart att jag snackar med dem och käkar lunch med dem och så här. Jag tycker de är skittrevliga personer. Och när man då ser alltså vad det handlar om, att det inte är den här ondskefulla trollfabriken med den typen av så här, bara, hävstång som de lägger på här, hur hemskt det är. Att jag skulle vilja visa det för folket. Jag skulle verkligen vilja visa, bara, se hur jävla mycket de ljuger. Och du är inne på det här med Jimmy, för att jag tror att genvägen för, precis som du säger, så här, de allra flesta politikerna, de hade bara tänkt så här, vad de här grabbarna i 20-årsåldern, vad fan betyder de? De är inte värda ett jävla skit. De är bara så här, vi slänger dem på skräphögen som en annan kondom och sen går vi vidare. Så slipper jag bry mig om det här. Och så blir det så här, hygienaflocken i media-eliten, då blir de glada. För då får de blod på sin hög, typ. Så ska de applådera högt över huvudet och dregla lite. Men, och det hedrar ju Jimmy att han inte gör det. Och det har ju varit lite av min kritik mot SD. Så här, att så här,
jag tycker man har varit jävligt snabb med att rensa ut sitt eget folk. Man har böjt sig lite fort i många drev. Så. Men det där är ju hedrande. Det där är ju en, och det säger jag rent objektivt, att det där är ju en ledaregenskap. Att inte att du backar upp tunga ministrar eller något sånt, för de behöver ju backa upp. Utan att du backar upp någon den här 20-åriga killen, ja, som inte, ja, är en maktspelare på något sätt i partiet, ja, inte har gått de här 20 långa, nej, åren och kommer, du, som typ Dan Eliasson, vad hette han som sabbade polismyndigheten i Sverige? Det var Dan Eliasson. Ja, Daniel, ja, ja. Där fattar man ju liksom, han har ju varit och supit på varje SSU-fest, han vet, ja, ju varenda grisig om varenda socialminister, därför fick han bara vara kvar och sabba polisen. Ja, efter han fick, han fick vara och han fick gå till massa myndigheter och så. Ja, han sabbade ju ungefär typ 3-4 myndigheter i Sverige, bara genuint sabba. Och bara, men han måste sitta kvar. Och han var ju typ en av mest välavlönade generaldirektörerna i Sverige. Och det måste ju varit så här, typ kommer nu, om Emil Hellerud säger så här, det här är satir, det här är ett exempel, så att det är inte aktivt desinformationsspridande. Jag vill ju bara en disclaimer för Kalla fakta. Att, stämmer ju inte att han har förstört, ja, men tänk dig, myndigheterna. Ja, objektivt, ja, sant. Men tänk dig så här, att Morgan Johansson kommer där, bara, du, alltså, poliser slutar på massband, det är skitlöner och allt är bara skit, du har bara sabbat där. Så jag bara, du, vad hände där på Bommersvik 97 förresten? Och bara, ah, fortsätt. Det är ju den känslan man får liksom, att, men här är ju så här, ja, du har några unga killar här nu. De har ju uppenbarligen inte det, men Åkesson gör ju tydligt 100% stöd. Och det blir ju sån hysteri i media kring det här. Och men, då men, man, ja, förlåt, men om han inte hade gjort det, utan om han hade slängt de här till vargarna, då hade de ju också vunnit. Alltså då hade de ju, ja, fått, då hade de ju fått ännu mer case, för att varje gång, och det var ju såna här grejer som figurerade, bara så här, SD har bett om ursäkt och bla bla, du vet, så här, varje gång de kan göra en sån grej så plockar de poäng, och varje gång SD säger så plockar SD poäng, fast man kan, man, så, men alltså mellan raderna så säger man det så här, vi köper inte era falska premisser. Det är så här det ligger till. Och det behöver inte vara SD, utan det spelar ingen roll. I ett drev, om du börjar be om ursäkt, då retirerar ju du. Och då bevisar du ju hela tiden att det finns ett case. Och det är därför jag menar på att så här, det här, alltså, det här är en guldgruva. Det här är en skänk från ovan till SD, som SD kan bryta mithril ur. Alltså det här är liksom, det finns så mycket guttigt i hela det här drevet som man bara, för det har varit så mycket och det har varit så hysteriskt. Och jag tycker att man bör harva det här. Det är de som ska känna så här, fan, nej, nu räcker det. Alltså, vi gjorde fel, vi började försöka. Bara, nej, fortsätt slå! Fortsätt göra precis så som sossarna har gjort i årtionden mot alla som har gått på dem. Det är så jag tycker att man ska hantera det här. Bara, släpp inte. Nej, men givetvis tycker jag att det är intressant. Men om man ser vad den här hela debatten nu mynnat ut i, så är det ju nu att av de här då vänsterliberala socialdemokrater och typ DNs ledarsida och journalistklägget, de känner ju nu, ja, men nu är det ju bekräftat att personer går in här och skriver att jag är en idiot. Det visar sig att det är ju organiserat, även fast TV4 då har gått med en dold kamera i 5 månaders tid och inte kunnat belägga någonting. De har hängt ut en massa pensionärer som väl avlönade SD-troll. Det är ju tidningen Samnytt har intervjuat flera av dem, och även på X själv har ju folk gått ut på, vad fan, vad håller ni på med? Var ni privatperson? Och det här har ju då lett till att, vad ska man säga, de har ju fått sin världsbild bekräftat nu. De har ju alltid trott det, att det är ju inte oss det är fel på. Det är ju liksom de här mörkmännen, vanligt folk har ju inte det här. Och jag tänkte, jag ska bara visa en här intervju med Amanda Lind i Dagens ETC. Lite hur hon gör det, för hon har blivit intervjuad där, och vi ska bara kolla på den här texten egentligen så här. Amanda Lind tar över som språkare och kastas direkt in i både en valrörelse och en trollstorm. Att det trollfabriken som SD ligger bakom är en förklaring till att Miljöpartiet har blivit Sveriges mest ogilla parti, hon är övertygad om. Alltså, vart har du din verklighetsförankring? Det här är alltså partiet som lade ner, som har drivit på att lägga ner fullt fungerande kärnkraft, vilket gjort att skåningarna får betala enormt höga elpriser. Det här är partiet som drev på att vi skulle trycka, eller i och för sig det var ju 7-8 partier som drev på reduktionsplikten, men att dieseln kostade 30 spänn liten. Det här är partiet som förhandlade med Fredrik Reinfeldt om att ge gratis tandvård till illegala invandrare, att i princip öppna gränserna till Sverige.
och gett oss en kaos utan dess like och kommer ge oss problem för decennier framöver. Om det är så att det hade varit någon 20-åring som gick in och skitpostade henne, ja, då borde väl Miljöpartiet fortfarande ha 13% i opinionen. Men de ligger på 4%. Och det här är inte någon så här sörjök på kommunal nivå någonstans och sitter och är bara allmänt dum i huvudet, utan det här är deras topp. Det här är och hela den här, för mellan raderna det de säger är ju att om människor är emot deras politik så måste det vara något fel på, de har manipulerats. Ja, men de är vilseledda, duperade, ja, manipulerade. Det kan inte finnas genuin politik som är emot ens egna, och det är ju så jävla farlig inställning så här, att det bara, och också det här bara, nej men det är inte att ni själva är då, bara, det är allt, det är det här, det är någon annans fel, det är SDs, jag vet inte, jag gör som jag gör när jag blir så här irriterad och funderar på sån här, jag stammar, jag får inte fram några ord, men det är ju så, nej, åh. Jag hade hatat Miljöpartiet det, även om SD inte fanns. Det är så här, jag tycker de är genuint skräp. De förstör för svenska folket. Och de njuter av det. De mår bra av det. Men det är ju det här som är så pass intressant då för jag såg att en bild av det här som de ska måla upp. Ja, men det här engagemanget som finns. Nu, jag har ju jobbat med SD för, jag såg upp mig för 1,5 år sedan, jag har ju jobbat tidigare, eller så här, sen 2019 har jag jobbat med att utveckla Riks, att vi skulle få fram Riks, och sen det är det jag lagt min tid på. Sen har jag jobbat med sociala medier tidigare för SD. Men den här problembeskrivningen TV4 gör, de behöver manipulera debatten för få engagemang. Nej, det behöver vi inte göra. Vi lyfter de frågor som de stora redaktionerna inte lyfter. Vi ger ett perspektiv som de stora redaktionerna inte ger. Alltså, det är ju det som är vår USP. Ja, pratar jag om Riks. Men om man tänker SD historiskt. Det SD gjorde historiskt var att de tog fram en surfbräda. Och så la de den på en brutalt enorm våg av invandringskaos. Och så red de på den. Och sa, det är en våg här. Vi tycker det är dåligt. Vi vill inte ha en våg med kaos här. Och alla andra bara, nej det är det inte, och så bara spolar den över. Och så det är ju, SD har ju så här, hur ska man uttrycka det? SD har ju, visst SD har kämpat jättemycket mot mig, det har varit till och med våldsamheter och du vet, hela det här köret. Men SD har också fått jättemycket gratis genom att bara säga. Ja, att de andra partierna har varit fruktansvärt dåliga. Ja! Och de fortsätter, och sen är det en ambivalens i det här, de har ju dubbelpositioner. Dels är det så här att vi erkänner å ena sidan att vi har problem med invandringspolitiken, samtidigt som absolut inte gör det. De spelar ju fortfarande dubbelt, det är fortfarande dubbla signaler från de här politiska partierna, att man triangulerar lite retoriskt för att försöka stoppa väljarflöden till SD, men i praktiken och doktrinärt och innerst inne så är man ju fortfarande samma typ av, och i brist på bättre ord, bara dildoliberaler. Det är det ena. Det andra är samma sak. Du har samma typ av ambivalens i narrativet om trollfabriken. Att du har dels så kan man säga, vi bevisar förvisso inte att trollfabriken existerade utifrån den definition som vi sa, men den existerar utifrån en annan definition, så den existerar i alla fall. Så att du har så här, de har bevisat att den inte finns, men de har ändå bevisat att den finns typ. Så att, och de här typerna av ambivalenta positioner kan du ju bara ha i en sån här masspsykos, där det spelar ju egentligen ingen roll om det finns en trollfabrik eller inte, för att det är ju någonting djupare här, det är ju någonting underliggande som är att de här människorna befinner sig i en politisk kris som går ut, de måste ju förklara varför vänder folk dem ryggen. Jag tycker du är inne på ett jätteintressant, ursäkta att jag avbryter lite, men jag tycker det är jätteintressant att prata om den här masspsykosen. För det jag skulle tro här, som nu det här trollfabriksavslöjandet är, det är ju det här att i nu flera år har ju nu etablerade partier behövt backa och bara, fan vi hade fel om invandringen. Sossarna till och med, vi är stram invandring, men vi är inte rasister. Det är ju det som är deras nya slogan sen när de har presenterat hit till sig, typ vi ska tvångsbussa människor till getton och så, sina barn ska inte lära sig prata svenska längre. Men det här har ju blivit någon form av cop-out för dem. Att se, det är inte vi som har haft fel. Det är inte svenska folket som bett att dra åt helsike. Utan det är ju någonting mycket större, mycket mer mörkt som har
varit bakom det här. Det är inte oss det är fel på, det är någon annan det är fel på. Och nu kommer de ju försöka, troligtvis, försöka fly undan ansvar ytterligare en gång här, i den här massakåsen, vilket vi ser i det Amanda Lind skriver där, att nu är det liksom, vi hatade Miljöpartiet, eller hatade, ogillade, eller vad man ska kalla det för att nu har det suttit någon finn i 20-åring och sagt att vi är dumma på internet. Nej, det är verkligen inte därför. Men det här är ju någon form av så här försvarsmekanism den politiska klassen håller på med. Att de har pissat på vanligt folk i decennier. De har försämrat för vanligt folk i decennier. Man har gett bort svensk välfärd till människor som har kommit till Sverige som inte vill bidra till Sverige. Och nu är man chockad över att svenskar är arga över att man har egentligen gett den svenska välfärden på ett smörgåsbord till människor som egentligen bara skrattar och förnedrar oss. Ja, och det vi tassar runt lite är väl så här att man har ju gett upp på materiell politik. Jag har ju tjatat om det tidigare, men det är ju inte längre reformernas kamp. Så här, det är väldigt sällan du har partier som säger jag vill ställa den här reformen mot den här reformen eller så här. Utan det är ja, men ju... politiken är ju impotent i Sverige. Ja, alltså det är bara yta och retorik och uppförande och anständighet och sånt här. Så men det... är det inte det att det saknas ju visioner i svensk politik generellt, att det är ju väldigt få politiker som på något sätt målar upp en bild och säger det här är min vision för samhället. Att Socialdemokraterna hade ju en vision för Sverige kanske på 50-talet och sa liksom att vi ska bygga någonting. Man kan ta din fråga på två sätt. Jag brukar få en allergisk reaktion när någon säger att så här, vad är din vision för politiken? För jag förstår inte. Jag brukar så här, men det är ju så här krystat jäkla HR snack också. Det är det liberalt. För det är där, exakt. Det är där de förväntar sig att du ska säga något som average skitdåligt kommunalråd, average mediokert kristdemokratiskt kommunalråd i random kommun kommer säga, vilket är så här ett icke-svar. Mitt mål är en politik med areella näringar. Nej, där det där är för konkret. Jag tror på frihet och individens inre styrka i att förverkliga ett tryggt samhälle med mycket gemenskap. Och du vet, det var så här, vad fan betyder det här? Typ? Men det skulle ju passera, ja, hur som helst. Jag brukar ju svara bara så här, jag är från Örebro, jag tror inte på utopier. Typ. Så här, men det, man kan vända på det och säga att så här, om jag skulle... Nu bara kapar jag den så här. Men om jag tänker så här vision, bara det som ligger mig närmast. Om jag skulle definiera den här, jag tror inte på utopi, jag tror bara på tisdag i oktober, så här, skiten ska funka typ. Så här, Volvo, villa, vove. Alltså, det är ju så här floskel som är, den är ju väldigt uttjatad. Men det är ju väldigt få politiker idag som jag skulle säga är genuina i den idén. Alltså att verkligen så här, ja, men vår politik handlar om att införliva Volvo, villa, vove. Allt vi gör syftar till att stärka den målbilden. Sen kan man lägga lite olika idéer i vad är det här, typ så här. Och måste det vara en Volvo idag när det är Kina ägt och vi är så här. När jag blir diktator sen så får vi ta tillbaka det till Sverige och så här. Det måste inte vara en vove, det kan vara en katt och så vidare. Men själva idén det här med att bara istället för att göra som Klägget gör, förakta Svensson, förakta arbetarklassfamiljen, förakta alltså den produktiva familjenheten, det här som var kärnan i folkhemssverige, så kan du ju så här lyfta upp det och så här helga det någonstans. Och det tycker jag att väldigt få politiker idag gör i den utsträckning som jag skulle vilja se. De politiska förslag och reformer som presenteras syftar ju inte till att stärka Volvo, villa, vove, utan det syftar ju till, det är utifrån en helt annan agenda. Och det här var ju väldigt så kortfattat och fördummat så. Men att jag tror att det fattas ju. Och då är det bara en arena om så här, vilken idiot ska sitta på vilken stol? Och så är det idioternas hela havet stormar mot varandra. Och i den kampen så säger man, kolla han är dum och hon är dum. Och så bara skjuts fäder. Alltså en farsa blir skjuten framför sin son medan de här clownerna håller på och leker. Det är också en grej i hela det här. Hur många skjutningar har vi haft nu under trolldrevet? Jag såg någon lista på X. Jag tror det var 8 skjutningar såg jag. Och ja, jag vet inte om det var 8 skjutningar med dödlig utgång eller 8 skjutningar totalt. Vi hade i ett samhälle skjutning där du har en tag i landet med stor liksom, spirituellt. Förstå mig rätt här. I ett samhälle där du har en politiker som menar allvar med att ha Volvo, villa, vove. Då har du inte så många skjutningar. Och du har inte heller
en politisk sandlåda som sitter och nerpissade och kastar sand på varandra och grinar om att det finns en trollfabrik någonstans. Det är ett sånt jävla underbetyg på det här landet. Men är inte det här landet eller politiska klassen, för det man märker av någonstans i alla fall, att de har ju sin helt hysteriska debatt där. Ja. Magdalena Andersson, hon gjorde ju den här Jamal el-Hamas el-Haj-rösten, hon darrar lite på rösten. Ja. Så att det är unga kvinnor som inte vågar vara politiskt engagerade för hat. Och så här, ja, om det är så att man är rädd för att vara engagerad för att man känner ett hat mot sig, ja, det är ju fruktansvärt att folk måste ju kunna vara det, men att måla upp det till att det här kommer från någon annanstans, men skitsamma, det är inte det jag skulle snöa in på, men hon står och yler om det där, och det var liksom en kollektiv massakås som pågick i riksdagen. Samtidigt så, ja, åtta skjutningar eller åtta dödsskjutningar eller vad det är, och man bryr sig inte, och man förstår ju någonstans det här. Politikerna fattar ju någonstans, de går in på vilken tidning som helst de senaste veckorna. Troll är högst upp. Det var ju till exempel i Sveriges riksdag här, under den här partiledardebatten. Tidepartiet gick ut och sa att de skulle ge 75 miljarder kronor till Ukraina om det var över 3 år eller vad det var. Mm. Typ en svensk försvarsbudget tidigare. Och sen blev Jimmy Åkesson konfronterad på att han var med i en mem med en Grodan Skurt i en pansarvagn. Vi kan börja kolla på den memen, så ska du få svara på frågan. Vad tror du dominerade nyhetslöpet den dagen? Så jag ska ta och slänga upp den här, så får du se här. Jag ska tända också. Ja, du får tända här, så ska jag ta fram här. Så får du gissa här vilken som dominerade nyhetsflödet. Så här, då ska vi se. Då har vi då Memis som har lagt ut ett klipp här från Epoch Times. Vi slår på det här så ser vi. Ett klipp i de här som framkommer i den här granskningen visar hur det kommer in en pansarvagn i Rinkeby torg, och där sitter en groda och skjuter, och så står du med ett svärd. Tycker du att det är... Faktiskt att det är... Tycker du det är roligt? Jag tycker det är jätteroligt. Jag har sett den där tidigare. Den är ju ingen ny sak. Den har ju kritiserats för. Den är ju flera år gammal. När jag här i kammaren i en partiledardebatt föreslog att vi skulle skicka militären till förorterna för att stävja kriminaliteten, då togs den där fram av någon, och då skrattade jag. Och jag skrattar fortfarande. Jag tycker den är ganska humoristisk. Vad är det som är kul med den? Ja, förstår man inte det, så det är svårt att förklara humor för någon som inte håller med. Så att jag ger mig inte på det. Det är en groda som skjuter med automateld in i Rinkeby torg. Och det är kanske inte det som är huvudpoängen. Som sagt, förstår man vad är inte, poängen då? Förstår man inte humor och satir, så är det meningen att man försöker, utan då har man en läggning där man inte förstår det. Men vad är det som är kul med det? Det får var och en avgöra. Vad tycker du är kul med det? Jag tycker att det är kul att man driver med idén om att skicka militären till förorterna på det sättet. Det är väl ett satiriskt inslag, precis som många andra. Vad tror du att folk som bor i Rinkeby tycker om det? Ja, du, det får du fråga dem som bor i Rinkeby. Men vad tror du? Nej, jag tror ingenting. Jag har inte reflekterat. Det är ditt parti som skickar vidare de här filmerna. Ja, det är bättre att du frågar dem som bor i Rinkeby vad de tycker om det. Jag har ingen uppfattning om vad de tycker. Jag tycker att det var ett humoristiskt grepp som är ganska harmlöst. Man ser framför sig, liksom jag sitter på en stridsvagn med ett svärd i handen och åker in i Rinkeby torg. Vad nu jäklar, nu smäller det. En sak som är jävligt värt att notera, jag ska bara hoppa tillbaka lite där. Om du ser på musbäcken där, Expressens reporter där. Noterar du han bara kollar nu på det, och sen så bara, vad fan håller du på med? Jag tycker att det är kul att man... Vad fan håller du på med? Jag kollade inte på honom, det var intressant. Jag kollade på, heter han, vad fan heter han? Olof Svensson. Nej, han som stod, eran, Express. Eller inte eran, men SDs... presschefen där? Ja. Cavalli heter han. Oscar Cavalli heter han, har jag för mig. Ja. Ja. Han tittar jag på. Vet du vad han klarar av? Han klarar av att ha pokerface hela tiden. Det är så här, jag satt och tog stirra på honom bara för att se så här, bryter han den någon gång? Han bara, fan, vad han gjorde. Ja, men jag kan varmt rekommendera alla som tittar att bara hoppa tillbaka lite och se det på Expressens reporter. Han kollar så här, är du på allvar? Ja, men, och det är ju det här som är så psykotiskt. För att, vilket tror du? Att regeringen sa så här, oavsett vad man tycker om det, 75 miljarder mer till Ukraina. Ja. Eller att Jimmy Åkesson och Grodan Skurt
åkte en pansarvagn. Vad dominerade vad tror du toppade nyheterna den dagen? Ja, nej, men det är ju såklart att det är Skurt. Ja. Nej, Grodan skrev de. De felkönade Skurt. Ja. Så det var ju illa av dem. Men det säger ju någonting om det här. För att när media är inne i den här psykosfasen nu, för de vill ju så gärna ha en skalp. Ja. Det är ju det handlar om nu. Att någon måste få sparken. Någon måste få ta ansvar. För nu har vi varit arga i 3-4 veckor eller hur länge det har varit. Då måste ju någon sparkas. Och då kommer ju opportunistiska politiker hoppa på det och fatta att, för jag tror faktiskt att många av de här politikerna, de öppnar ju nyheterna och så kollar de så här, det här är högst upp på agendan idag, därför ska vi tycka något om det här. Det var typ när Taylor Swift var i Sverige. Aha. Då var det så här en helt vansinnig tweet om Spirit of the 90s som någon minister körde och liksom, det var så här, Ebba hade väl någon sån här konst? Ja, Ebba Busch hade någonting så här, ja. Spirit of the 90s och Taylor Swift och andra politiker höll på att prata om att de är Swifties, för att det var ju det som dominerade nyhetscykeln de 3 dagarna hon körde 3 konserter i Sverige. Och det kanske säger någonting om hur dåliga politiker vi faktiskt har i det här landet. Ja, men det, återigen är det ju den här, det är en teater. Det är så här, vem är bäst på så här, vad är det man säger, kissing babies? Ja, exakt, i USA, att man ska skaka hand och ja, pussa unga på kinden. Vi har ju haft personer som kan PR och marknadsföring och sådär, som har velat att jag ska hålla på och bara så här, kan du se lite glad ut nu när du poserar med den? Jag är kroniskt omöjligt att göra mig i sådana sammanhang. Ja, det är därför de sitter ett rum med trasig vägg och skit och allting ser bara miserabelt ut. Det var en karta här. Det är faktiskt inte jag som har gjort det här. Det var innan. Det här var faktiskt kommundirektörens gamla kontor som jag har nu här uppe, längst upp i skrubben, som de säger. Jag trivs här. Det är ingen annan här. Men det är också så här värt så här, 22:17 en lördag så sitter jag här. Det är i alla fall svalt och skönt. Men vad tänkte jag för något? Vad var det någonstans? De här politikerna, de är ju proffs på det här med kissing babies. Det är såhär, klappa hundvalp och såhär, vad är senaste flugan? Okej, Taylor Swift, var, då måste jag tweeta något om det, jag har alltid varit ett fan. Det är så här, men de kan ju inte politik, de kan bara posera. De är bara otroligt duktiga statister som bara dyker upp någonstans och bara ler. Man bara, vad fan är du? Och de bara... jag har alltid varit här. Alltså det är någonting i det som är, vad är det politiska hantverket idag? Ja, det är ju det här. Och om du tar typ någon som Erlander, han var, jag ska inte jämföra mig med honom, men han var ju också skitdålig. Han hatade ju media. Han hatade ju liksom att vara i såna här framträdanden. Och så satt hans dagbok är ju bara så här, han sitter och skriver om hur dåligt allt går, hur dålig han är, för att de har bara 50% av rösterna. Men han var bra på andra grejer. Sossarna då var bra på andra grejer. Och det här knyter tillbaka till det vi pratade om innan, att så här, den materiella politiken, så här, var tog den vägen? Var tog kött och potatis, det substantiella innehållet, var tog det vägen någonstans? Det är ju bara yta och nu snackar man bara troll och skit. Men det är väl det som är hela grejen med det här, ja, som du kallar transferiater, det är att man har släppt in de här kommunikatörerna, PR-konsulterna, och som säger nej, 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 du ska inte vara folklig, du ska vara det här, du nej, måste nej, twittra. Alltså, jo, alltså de säger du ska vara folklig. Ja, ja, men folklig för dem är ju så långt ifrån vanligt folk man kan, ja, komma. Ja, alltså det är bara att titta på så här Ebba eller Ulf när de poserar, du vet, så här, i nya typ jaktkläder eller någonting. Det är så här, de tar in typ en fotofirma. Ja, kan du gå in och beställa typ, vi har gjort en gallupundersökning och capricciosa är den mest folkliga pizzan just nu faktiskt. Och så kan vi få en bild i den här vinkeln när du beställer en capricciosa. Och så är det bara så här, bara en PR-byrå som har tagit 1,5 miljoner för eller typ Muharrem Demirok när han sitter vid sitt jävla torp. Ja. Och idag är det våffeldagen, därför sitter jag i solen, jag kollar så här. Ja. Och så är det där jävla våffeljärnet inte ens ipluggat. och det är ju så fruktansvärt dumt. Och när jag jobbade som kommunikatör var så himla förbannad på hela tiden. Ah. Det är det här med kalenderpolitik. Ah. Att idag är det internationella dagen för vänsterhänta. Idag är det internationella dagen för folk som är julbenta. Idag är det internationella dagen för det. Gå in på typ valfri politikers Instagram. Någon sån här politiker som känner att vi är lite större än en halvdankad, avdankad kommunpolitiker. När du märker att de börjar, idag är det internationella dagen för XX, idag är det internationella dagen för YY. Då vet du någonstans här, det här är människor som helt saknar någon form av politisk kompass.
Utan de glider bara med som ja, en död fisk. Liksom. De glider bara med och bara, ah, just det är den här jävla dagen idag. För det kommer alltid 300-400 nya dagar. Idag är det dagen för samers rättvisa i Jukkasjärvi. Och därför ska jag så här, ha på mig en rolig kåsa eller något sånt där. Men inte för dem i Lycksele eller någon annan jävla stans. Nej, jag vet inte. Men, och det är ju det där som har... Jag tror att det där är ju det centrala som har fördummat den här hela politiken så mycket. Att det finns... det är ju ett enda stort klägg nu. Och en nervositet. Och man vet ju att pratar man med många såna här etablerade människor som håller på med medie- och presshantering och det, då är svaret så här, ja, men avgå från allt och be om ursäkt och begå gärna harakiri efter det. Då har du gjort en jättebra krishantering. Och så betalar man så här 15 000 spänn för det, eller 15 000, det var ju billigt så här, 40 000 spänn för den rådgivningen. Jaha, vad bra, nu tog jag livet av mig. Fan vad bra. Man skulle nästan kunna tro att om du vill lyckas med bra politisk kommunikation så ska du bara se till att inte ha den här sortens kommunikatörer. Och så här, det är ungefär som, ska du lyckas med assimileringspolitik i förorten så ska du inte så här, anlita förortens eldsjälar och ideella krafter som goda krafter och tro att du kan bygga allianser med dem. För nej, för vi såg i Örebro att det var ju de som var ute och kastade sten på polisen. Ja, precis. Det blir lite så här, oj då. Men man gör ju hela tiden det här. Det är som att anlita en rörmockare som gillar att borra i rör. Det blir så här, alltså borra hål på rören. Så det oh, ja, jag förstår. Ja. Nej, men då, om vi kanske ska ge oss in och avrunda det här någonstans. Kommer vi fram till något överhuvudtaget? Nej, vi ska väl, det är väl upp till tittarna om ingen vill titta på det här. Jag måste bara säga det där, alltså den där konfrontationen av Jimmy Åkesson, alltså det är ju humor i sig. Alltså bara att så här aggressivt gå fram till någon och så här, vad är det som är roligt i det här skämtet? Det i sig är ju jätteroligt. Det finns ju ingen som kan så här, hur ska man kunna svara på en sån fråga utan att det blir bara så här, bara, jag tycker det här och det här är roligt. Och så fortsätter frågan, vad är det som är roligt med det? Alltså det blir så här, det är ju en sån, det är ju lite så här Monty Python-aktigt, så här Ministry of Silly Walks. så här, bara, ja, men det här är larvigt, så här borde man inte gå liksom. Det här var larvigt av oss. Men någonstans tycker jag att hela den här härvan har väl visat någonstans på den här kollektiva masspsykosen som funnits i det vänsterliberala klägget. Att de känner att ja, folk gillar inte oss, men det måste vara satan själv som ligger bakom det. Och det andra är att svenska journalister verkar ha fruktansvärt svårt att förstå humor och satir. Kan vi inte ringa Olof och fråga, vad är roligt, Olof? Vad tycker du är roligt? Det hade varit kul att veta. Det kanske är något vi borde göra. För att det känns som att man har ett väldigt torftigt liv. Är det så att kan de kollar... du berätta en rolig historia nu, Olof? Berätta något som är kul. Tänk, de sitter och kollar på parlamentet på TV4. Ja. Bara, men det här är ju inte riksdagen. nu pingar min journalistiska intuitioner. Ja. Det här är ju desinformation. Ja. Robert Gustafsson är ju inte statsminister. Det här måste vi gå till botten med. Att det är ju där någonstans här, journalistkåren visar sig så här. Trodde man inte att ni kunde vara töntigare, så blev det ju någonstans här. Så här, hur långt ifrån är man på det här? De tar sig själva på för stort allvar. Det finns givetvis journalister som gör ett fantastiskt jobb med att avslöja korruption och missförhållanden i svenska samhället. Ja, men någonstans så blir det den här, att de har satt sig själva på någon form av pedestal. Att de är så här Nietzsches övermänniskor och de ska skola svensken till så här, ja, vi ska skydda er från allt ont så ni fortsätter rösta på Socialdemokraterna. Eller Moderaterna, jag vet inte vad det är som de vill. Men de ska rösta på det som är anständigt och gott för stunden. Och ja, man ska skydda sin flock helt enkelt. Ja. Men det kanske är det vi slutar på. Eller känner du att du har något avslutande ord där, Marcus? Jag kommer kolla på det efterhand och bli jätteirriterad på att jag var någon millimeter från en poäng typ som jag glömde bort. Men jag tror inte det. Det är ganska sent på lördagskvällen vi spelar in det här. Jag är ett par om kolla in. Jag har stått ut och grillat i typ 14 timmar idag i 27 graders värme. Och Marcus har suttit fullt upptagen med att göra saker. Nej, men jättestort tack Marcus Allard för det här samtalet. Och
Jättestort tack till alla er som tittat. Skriv gärna en kommentar vad ni tycker om det här. Ge gärna förslag om det är någonting ni vill att jag och Marcus pratar om. Och vi kommer väl se dig i studion vid något tillfälle här igen. Lär jag väl behöva ha över dig. Säkert. Som en arbetsmarknadsåtgärd. Stort tack Marcus Allard och stort tack alla tittare. Ha en riktigt skön helg nu. Hej.